Idag mina damer och kärar. Idag mina, alltså vad sa du? Idag mina damer och kärar, så ska vi idag mina damer och herrar är en stor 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 dag. Gud, mina ögon inte ploppa ur mitt ansikte när jag är här. Inte av den anledningen. Du är ganska ofta här. Ja, faktiskt. Det som kommer hända är att we're going down with the kids. Och jag bjöd hem Klara för att jag vet att hon... Tambi säger du väl? Oj, förlåt. Ja. Arg blev du. Ja, jättearg. Jag bjöd hem ingen mindre än den legendariska Tambi. Var du med det? Ja. Vi ska reagera på TikTok. Och jag vet inte ens vad TikTok är, så du får gärna berätta. Kort beskrivning. TikTok är det senaste. Aha. Det är det alla kids håller på med. Det är det som är the next big thing. Och TikTok var tidigare Vine. Som blev TikTok. Jag vet inte heller vad det var. Varg? Vine. Aldrig hört. Åh, gud, du är så gammal. Vi har Loppan bakom oss. Åh, oh, kolla. Älskling. Mamma, nej. Klara ska för första gången i våra liv gå in på TikTok-appen. Och vi ska reagera på era TikToks. Eller inte era kanske. Men vi ska reagera på TikToks. Okej. Okay. Men TikTok är lite som en app för nördar. Okej. Okay. Och jag, och för dig. Och jag är en uppenbar nörd. Mm. Så att det här nu händer det. Mm. Okej, okay, vi går in på appen och ser vad som är rekommenderat för mig. Stopp. Stopp. Vad är det här? 7:an, 8:an, vad är det här? Men det är när man gick i skolan, man hade massa olika humör. Jaha, okej. Okay. Men du vet, hormones, okay. And... Aha, hormones and shit. Fuck this shit, I'm out. Åh, femman, den är underbar. Nej, så känner inte jag i sexen. Ja, jag kan hålla med. Oj, paus. Åttan var väl lite av en sån period. Man kände så här. Men man kände ska vi vara emo eller inte? Ja, dömd, iakttagen. Missförstånd. Missförstånd. Det var svåra, svåra tider. Ja. Ja. Men jag förstår hans känsla i det här. Femman tycker jag dock slår rekordet. Du gillar femman. En helt ny värld. Den sjöng jag i solo. Tillsammans med min syster. Jag hade understämma, hon hade överstämma. På riktigt faktiskt. Låt mig sova. Hon bara, jag drar. Jag I'm out. Okej. Okay. Men du förstår vad appen är nu. Ja, man lägger upp lite musikvideos typ. Ja, okej. Okay. Ja. Då vill jag visa dig en sak. Mm. Men gud vad du är ont och riktigt. Ni söker dock in till olika videor, känner jag. Han söker typ in till något helt annat än vad du gör. Du är den typiska bakgrunddansan som bara ser glad och söt ut typ. Ja, men du är inte jättemycket impressions. Alltså, jag bytte ju om. Ja, ja, det gjorde du väldigt snabbt. Så du har lagt upp en egen video. Jag är en TikTokare. Nej men gud. Okej, okay, jag måste också skaffa TikTok, märker jag. Ja, ja, ja. Nej, men alltså, måste jag dansa då? För det har vi ju sagt att det går ju inte riktigt på mig. Nej, just det. Men vi kan ju göra massa annat. De är hur fyndiga som helst på den här appen. Det är du! Det är jag och Filip när du säger jag är på väg. Ja, jag är utanför. Död. Men gud, man svankar. Vänta. Han svankar loss på sitt arbete. Han gick och smek liksom. Men lyssna, vad det roliga i den här filmen är ju att han är ju kär, den svartklädda killen är ju kär. Ja. Den andra är inte kär, han står ju bara och svankar naturligt. Ja, men han vill inte vara med på det här. Han är inte kär. Det står ju hashtag, oh no, I think William is in love. Hashtag love. Varför godtar han i grönt att han kommer att ta honom under dörren? Varför anpassar han William på jobbet? Kan du säga på den i, alltså fortsätter den här? Nej. Han är slut. Det är det man vill ha med. Gör en uppföljning om det. Det är det som är så härligt med TikTok. De bara lämnar den med det bästa. Mm. Som jag och Emilio uppenbart gjorde. Men alltså vänta, jag måste få en uppföljning på den här och se hur det går. Och se hur det går med svankandet, hur mycket ryggproblem och etc. Mm.
Läkarintyg. Läkarintyg. What did I just see? Och så här smala ben. Nej men alltså, älsklingen, är han fastspänd på hunden? Alltså nej nej nej, nu ser jag framför mig att han är fastspänd på hunden och är livrädd. Han sitter där och bara aah! Alltså vänta, hunden springer för sitt liv på grund av någonting. Gud vet vad. Apan har blivit fastklistrad. Så nej, jag tyckte inte om det. Nej, jag tänkte bara ta bort. Ta bort apan. Ta bort den. Ta bort hunden också. Oh my god. Kan vi inte göra en sån här challenge du och jag? Filip! Det där klarar ju vi. Ja, ja. Jag byter ut dig direkt. Loppan, du och jag. Vadå, ska jag släpa? Vi är lika långa, ska jag släpa dig? Men den där var faktiskt lite bra. Visst? Jag vill att de avancerar upp det lite. Alltså? Ska jag fortsätta kolla så vill jag ha en liten avancering upp den på sin. Uppföljning. Oj. Oj. Gud vad jag blev imponerad. Alltså jag blir så imponerad av folk som kan sminka sådär. Nej men alltså jag vill, nej men alltså det här vill jag göra nu. Det här. Hon var så sexig när hon blev clownen. Eller var hon en joker? Jävla vad duktig. Ska vi göra en sån? Wow. Hoppas att det går sen, hop up in a fan, no I'm about to blow, oh, oh, ain't done. They try to take my floor, I take their ass for ransom. I know that I'm... Men jag gör inte så. Ja. Ni har missuppfattat. Jag vet inte vilken klass du går i, men... inte i min klass i alla fall. I don't know what you're talking about. Nej. Oj! Panik. Alltså förlåt mig. De är så cheesy. Man får inte göra så. Nej, varför inte? Eller det får man väl göra, men jag vill inte att de ska göra så. Nej, de var lite your ass smells like pussy. Alltså kanske de inte är så. Alltså det är något jag märkt med TikTok är att det är många snygga killar som liksom. Snälla, då vill jag stå och spika kistan för en sak. Snygga killar blir ni inte när ni håller på så. Jag är jätteledsen. Och sen det här också. Ler lite. Och nej, stick. Nej men vet du vad de gör också? Ja, lägg av! Biter inte i tungan, håll inte på! Nej, nej, nej! Han hade bong i spegeln. Nej! Jo! Nej! Han har bånge i spegeln. Men jag vill inte vara med längre. Vad? Vänta, vad är det? Jag känner bara, ska man bånga snart? Laka, laka, laka. Hon bara, ska du börja bånga snart? Här, ja men gud, här kämpar barn med en koreografi och allt möjligt och han bara. Nej, I'm gonna do this, I'm gonna do a little bit of this. Men för jag frågar, kan man se hur mycket, kan man ge poäng till folk? Ja men det är som like och dela och kommentera och sånt. Ja ah, okej, okay. Låg han på någon topplista eller? Hot guy som TikTok. Hot guy som TikTok. Jag har googlat på det. Nu kom tungan. Den nej vänta stopp. Upp! Hade du halsbandet först? Var det först så här? Okej, det här är TikTok cringe fest. I have hemorrhoids. Jag fattar ingenting. Vad händer? I have hemorrhoids. Ah, oh, jag fattar. Okej. Okay. Då sitter du på toaletten. Okej. Okay. Ah, oh, satt hon på toa. Och bara I have hemorrhoids. Smäll. Jättebesviken. I don't care how much me and my husband argue. He's mine until I kill him. And then he's Jesus's problem after that. Chris Martland. Du vet om det. Mm. Ja. Han är ju som en höjdpunkt på sin Instagram där han har samlat massa cringiga TikTok-killar som ska vara lite så här porriga.
Och jag tycker hela den samlingen så jävla rolig. Men jag och Filip hade en hel kväll. Gör en liten narr åt de här killarna. Ja. Kul. Han pinpointar out exakt vad det som är roligt. Så nu ska vi gå in på hans Instagram. Shout out Chris Martland. Svensk. Chris. Ja, men det vet du killen. Nej, visste inte. Nej, det visste jag inte. Jag menar inte han som är med i det vet du inte. Jag bjöd ju en tant. Sluta, jag bara inte koll. Nej, exakt. Even someone like me gets nervous, you know? Especially when a girl of your caliber. Oh my god. Can I sing for you? Nej, tack. Nej. Make a deal. If my song makes you wet and it soaks through your pants, nej! I get a kiss on the cheek. Ew! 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 Nej! Nej! You're not soaking my pants! Can I get your pussy wet? I cannot take a kiss from you! Och sen bara, can I pussy on the cheek? Can I pussy on the cheek? Whoops. Samma snubbe. Didn't know this was on. Fuck. Kan vi stoppa? Varför stönar han? Men han bara, fuck. Vänta, vi måste komma ner. Whoops. Didn't know this was on. Fuck. What? Fuck, you know what I've got. Alltså nej. Just det. Nej. Just det. Bye. You was at the club. Jag får hålla ett leende, ja. Första jag vill kommentera är hans ögonbryn. Oh my god, det såg inte jag McDonalds. Vad är det för apostrof? Alltså, det är McDonalds. Jag vill kommentera varför han ler i allt. Ni är typ lite lika. Seriöst. Kommentera om ni tycker, om ni ser vissa likheter. Han är glad i alla fall. Gud, han är. Nej, det där är hans charmiga leende. Det där är inte att han är glad genuint. Det där är mer såhär det är hans liggleende. Aha, okej, okay, men det är charm. Det vet ju du för ni. Ja, alltså vi brukar ligga, alltså vi låg förr det, inte längre med att ni är lika och samma person och så beter er. Ja, du tänkte så, ja. Har du något liggleende? Ja, det har jag. Faktiskt jag då är det liksom inte det här leendet. Men då är det mer såhär. Det funkar för dig. Det brukar gå vägen. Ja, nu har jag inte legat på ett tag. Nej. Så de har gått hem. Och nu kommer han igen. Det här är en sån kille jag hade varit kär i. Det här är en sån kille som är 13, så 14. Söt. Ja. Jag är så här, jag är på semester med familjen och ser en sån här kille på stranden och jag är såld. Ja, samma här faktiskt. Men jag är inte såld när jag ser såna här videos. Nej. Jag vet inte vad jag ska göra än. I don't wanna talk, baby girl, I wanna love you. Älskling. Du är en sån fuckboy. Alltså jag ser det på honom, han är så vidrig. Ja. Han vill inte gott. Men han är inte snäll. Stay away. Stay away from my kids. Me, my dog. Just dog, just dog. Varför i slow motion? Varför i slow motion? Ring. Tror folk att de vill porga bara för att de dras ner i spil? Jag tror det. Okej. För jag tror att då blir mer såhär. Så om vi bara dras ner i spil där lite nu och porrar oss. Oj. Jag gjorde en liten slap. Knullar oss nu. Det var det han gjorde, alltså han ville knulla oss. Nej, men jag vill inte knulla. Så vi ligger alltså så och tittar upp på honom nu. Nej tack, känner jag då. Och lyfter bisen. Och ser han så här. Ser du? Han håller på. Tungan. Oh, nej, släp. Nej, han tar oss bakifrån. Släp. Nej, men han vill ju att vi tittar på honom, så jag tänker att vi ligger så här och tittar upp. Nej, jag är inte säker på det, Clara. Sätt den från början igen. Men jag tror att det är på käften. Det är ju ändå sjukare. Ja. Och han är sjuk.
håller sig. Håller sig? Han håller sig. Usch. Herregud, det här är ju... Det här kan jag fortsätta liksom reagera på i timmar. Ja, usch. Usch. Men gud, små killar. Mamma knackar på och bara, killar! Mamma, du är klar! Vad gör ni där inne? Mamma! Alltså vänta, jag bara säga inget till. Eller du har spelat in det sen, jag hade ju börjat garva. Jag hade ju bara, hur kan vi vara så seriösa? Att det, men typ, jag har ju talang för det här. I know I'm about to blow, det var allting för denna video. Glöm inte att gilla videon ifall ni gillar den, så jag vet att ni tyckte om det här. Gilla för fan. Och så ses vi i nästa video. Det gör vi, alltså hon hänger. Hon somnar överallt. Hejdå. Hejdå. I guess you wonder where